Jag har just nu tre olika omsorgs- och vårdboenden i Södertälje som jag åker till en dag i veckan. Så det är liksom var tredje vecka så återkommer jag till samma boende. Kommer dit, jag sätter upp en station med en dator, en laptop och en Oculus Rift-utrustning. Det är alltså ett headset med VR-glasögon och sen har man handkontroller. Så jag gör en yta som är 2x2 meter. Och så kan man till mån av rörlighet så kan man röra sig runt i den här ytan och interagera med saker och så. Och mitt uppdrag är att åka runt på de här vårdboenden och sen så prova med de äldre som vill. Som är nyfikna och som vill och med personalen. Visa personalen möjligheten med VR. Man kan prata om det, man kan titta på en video kring folk som gör det och sådär. Men man förstår det inte helt förrän man själv provar det. Det är många som kanske tror att de vet och sen så sätter de på sig glasögonen och provar själva och så säger de wow! Det här är ju helt otroligt. Det här förstod jag inte att det var så här liksom, att det var så här starkt eller att det skulle kännas så verkligt eller att det skulle påverka så mycket. Så, det är lite på dem med de där handkontrollerna som du har i handen om du... Sträck fram, ja, prova att sträck fram handen och pilla lite på den. Se om det händer någonting. Se de där som är lite grönaktiga under då? Testa att pilla på dem, där under. Här? Ja, rakt framåt där. De här? Ja, prova det. Ja. Det var ju häftigt. Såg du va? Ja. Helt otroligt, drar ihop sig helt liksom. Ja, visst. Alltså den största skillnaden mellan VR och kanske skärmupplevelser, det är ju att man hamnar i upplevelsen. Så att den psykologiska och den emotionella effekten blir så otroligt mycket större. Dels den empatiska effekten om du ser någon VR-film där det är någonting starkt som händer, liksom som är känslofyllt, så kan man ju påverkas extremt mycket mer. Alltså min förhoppning är väl att folk ska känna till tekniken, att den finns. Och att när det skulle passa, när det skulle passa specifika personer, individer, så har man möjlighet att använda det. Antingen för att uppleva liksom, andra delar av världen, eller kanske fiska, eller utforska det ena och det andra som går att utforska genom VR-tekniken. Men jag hade en man som är närmare 90. Han kom in till mig. Jag satte honom i en upplevelse där man är under vattnet. Man hamnar på ett korallrev. Det är fiskar som simmar omkring en. Det är en sköldpadda som simmar omkring. Och han började direkt prata om att han älskar att fiska. Det är liksom hans stora intresse i livet. Och han började prata om att han har fiskat hela sitt liv. Och han gör inte det så mycket nu för tiden. Han gör det aldrig nu för tiden egentligen. Han berättade hur han har fiskat i Mälaren och liksom, ja, men det har varit hans stora intresse i livet. Så till veckan efter, var där och besökte det igen, så hade jag fixat en fiskeupplevelse. Där man sitter i en roddbåt, man har ett spö bredvid sig, man har bete som man ska sätta på kroken. Det är ganska avancerat, man måste använda många olika knappar på de här handkontrollerna. Och det är en involverad upplevelse, det är liksom aktivt, det är inget passivt, man sitter inte bara och tittar utan det är liksom man gör. Och han fixade det. Och han tyckte det var jätteroligt. Och han vill gärna göra det igen. Så nu har man gjort det vid fyra olika tillfällen sedan dess. Och varje gång jag kommer dit så fiskar vi igen. Och det är ju ett fantastiskt, att helt plötsligt så kan jag, det är klart att det inte är samma sak som att åka ut och fiska. Men det är i alla fall en känsla av det. Liksom. Alltså jag tror ju att VR kan vara ett användbart verktyg i äldrevården utifrån de upplevelserna som jag ser. Alltså först var det en idé. Det här kan nog vara intressant för att liksom, få byta miljö ett tag och så vidare. Men nu när jag har jobbat med det ett tag så får jag ju den feedbacken jag får både från äldre och från personalen. Visar ju att det har en impact.
Jag ser personal som säger att de äldre som kanske är lite virriga ibland, kanske visar tidiga tecken på demens och så, säger att de blir mer sammanhängande. En del äldre säger att det var jätteroligt, att det här borde vi alla ha tillgång till på ålderns höst när vi inte kan resa och sådär. Helt plötsligt har de ett medium där de kanske kan åka ner till Frankrike och titta runt. Det är klart inte samma sak, men det är ändå en stimuli och ett sätt att få uppleva någonting annat som är svåråtkomligt. Vad tyckte du om djuphaven då? Var det kul att se? För den har du inte provat förut. Nej, det är helt otroligt liksom. Och jag får uppleva det liksom som att jag är där, att det är verkligt liksom. Ja, visst. För liksom när man sitter och tittar på film, det tycker jag om att göra också. Men det blir ju inte på samma sätt som när man sitter så här i verkligheten liksom. Här skulle jag nog kunna fördriva många timmar, men det tror jag. Så du vet det, kommer du hit så... Ja, men du vet att du står på min lista. Ja,